Ja, tack så hemskt mycket för de fina orden. Hej allesammans. Grymt fint att få vara här på det här väldigt fina arrangemanget, måste jag säga. Jag är ju inte någon teolog. Jag är inte någon präst. Jag är inte religionsvetare. Jag är inte ens troende. Men som författare så har jag blivit fullkomligt besatt av Bibeln som litteratur, av antik kristendom och av Paulus brev framför allt. Jag har hållit på i jättemånga år nu med ett stort skönlitterärt projekt om Paulus som jag mer och mer börjar undra om det någonsin kommer bli färdigt egentligen, men det pågår i alla fall. Och jag liksom brinner mer och mer för den här antika judiska figuren. Eftersom jag är en skrivande person så har jag skrivit ett litet stycke som jag tänker läsa för er, eller kanske inte läsa i rätt ord utan kanske mer framför eller någonting. Hoppas att jag håller mig inom de 18 minuterna klockan tickar, vilket ju på sätt och vis den här texten handlar om i allra högsta grad. Och då låter det så här. Natten går mot sitt slut och dagen gryr. Meningen som återfinns i det 13:e kapitlet i Paulus brev till romarna är en av de vackraste och mest förtätade jag känner. Metaforiken är tydlig. Något nytt och befriande är i antågande. Mörkret viker, gryningen kommer. Det går redan att ana den som en tunn linje av varmt ljus vid horisonten. Ja, natten går mot sitt slut och dagen gryr. Varför ska man läsa Paulus? Varför ska man ta sig an hans tunga antika prosa idag? Jag tror att svaret ryms i den där meningen, i den där mättade meningen i Paulus brev till romarna. I de där orden om natten som går mot sitt slut. Under de senaste decennierna har det skett en uppfriskande omläsning av Paulus brev. Det har skett en radikal omtolkning av en äldre syn på Paulus som en dogmatisk skriftställare som förvandlade Jesus levande, poetiska och utmanande budskap till en torr och svårgenomtränglig teologi. Något förenklat skulle man kunna säga att allt detta började med den kontroversiella religionsfilosofen och rabbinen Jacob Taubes. 1987 höll han en serie uppmärksammade föredrag i Heidelberg där han läste Paulus som om denne inte var en kristen teolog utan som en judisk revolutör. Som om Paulus var en utmanande upprorsmakare med udden riktad mot romarriket, ja, mot imperiets själva centrum. Bara genom att läsa inledningen till romabrevet med judiska ögon såg Jacob Taubes annat än hans kristna kollegor. Lyssna bara på inledningen som om ni aldrig hade hört den förr. Från Paulus, Kristi Jesu tjänare, kallad till apostel, avdelad för att förkunna Guds evangelium som Gud har utlovat genom sina profeter i de heliga skrifterna. Evangeliet om hans son som till sin mänskliga härkomst var av Davids ett och genom sin andes helighet blev insatt som Guds son i makt och välde vid sin uppståndelse från de döda. Jesus Kristus, vår Herre. Vad är detta för text? Vad säger den egentligen? Jacob Taubes pekar på det faktum att Kristus är en slags benämning på en kung, den smorde. Och han påpekar att Guds son inte är något teologiskt epitet utan en högst reell titel. Guds son användes som kejsaren i Rom. Julius Caesar var Guds son. Augustus var Guds son. Vad Paulus skriver till den lilla församlingen i hjärtat av imperiet är alltså att han är den nya kungens sändebud. Att han förmedlar den nya kungens budskap. Och att den nya kungen
är på samma nivå som kejsaren. Ja, att han ska ersätta kejsaren eftersom han är deras nya herre. Detta är radikalt om något. Paulus utmanar en envåldshärskare i en militärdiktatur. Jacob Taubes kallar inledningen till Romarbrevet för en krigsförklaring. Romarbrevet, säger han, är en livsfarlig text, en upprorstext. Man måste föreställa sig att den lilla församlingen läste i smyg. Att brevet darrade i deras händer. Att de kastade oroliga blickar över axeln när orden uttalades. Kung Jesus är mäktigare än kejsaren. Bit för bit avtäckte Jacob Taubes det politiska budskapet i Paulus brev till romarna genom att föra tillbaka det till sitt ursprungliga antika och judiska sammanhang. Ta bara ett sådant enkelt ord som tro. Vad betyder det för församlingen i Rom? Ja, förmodligen något sådant som trofasthet eller lydnad. Att tro handlar om att underkasta sig en härskare, att vara trogen, inte om övertygelse. Att gudar fanns var en självklarhet under antiken. Det avgörande var vilken gud eller vilken herre man svor trohet till. Och ett ord som rättfärdighet, vad betyder det? Ja, förmodligen något liknande. Den som var rättfärdig var den som underkastade sig härskarens vilja och lagar. Istället för att läsa Paulus brev metaforiskt läste Jacob Taubes dem konkret. Han lät orden betyda vad de betydde för antikens människor. Och plötsligt blev den tjocka teologiska massan som utmanat så många kristna tänkare något mycket enkelt. Men Jacob Taubes började en omläsning av Paulus. Radikala teologer och vänsterintellektuella sopade bort århundraden av teologiska överlagringar för att komma åt en annan Paulus. En Paulus som var såväl historiskt förankrad som politiskt användbar idag. De såg en man som levde i en hemlig apokalyptisk värld och som på fullaste allvar trodde att denna världen var på väg mot sitt slut. Åtminstone i den form som han och andra kände den. Det handlade om dagar, veckor, kanske månader innan den nya herren skulle bryta in och rensa bort alla fiender och återupprätta det israeliska kungariket, Guds kungarike. Natten går mot sitt slut och dagen gryr. För Paulus var tiden knapp. Läser man brevet noggrant förstår man att Herrens dag är i antågande, att denna redan är mycket nära. Tiden krymper, som det heter i första Korintierbrevet. Och därför gäller det att vara beredd. När som helst kan den smorde komma och det romerska imperiet bryta samman. Men Paulus var mer radikal än så. Hans brev är kanske något av det mest upproriska och utmanande som någonsin skrivits. Åtminstone om man läser dem i sin kontext. Paulus ville inte bara störta kejsaren. Han ville inte bara utmana imperiet. Han ville vända upp och ner på hela samhället. Paulus är beredd att ompröva och utmana allt. Sig själv, samhället, religionen, makten. Målet är ingenting mindre än en ny människa och ett nytt samhälle. Som sagt, natten går mot sitt slut och dagen är nära. Eller som man uttrycker i andra Korintierbrevet: jag bryter ner tankebyggnader och allt som är trotsigt reser sig, och allt som trotsigt reser sig mot kunskapen om Gud. Så talar en människa som har blicken stadigt riktad mot horisonten. En människa för vilken det förgångna förlorat sin giltighet.
till församlingen i Rom skriver han: anpassa er inte efter denna världen, utan låt er förvandlas genom förnyelse av era tankar. Och till församlingen i Korint: bröder, tänk på när ni blev kallade. Inte många var visa i världslig mening. Inte många var mäktiga. Inte många var förnäma. Men det som är dåraktigt för världen utvalde Gud för att låta de visa stå där med skam. Och det som är svagt i världen utvalde Gud för att låta det starka stå där med skam. Och det som världen ser ner på, det som ringaktas, ja, som inte finns till, just det utvalde Gud för att göra slut på det som finns till. Ja, till och med Gud är ett freak i Paulus brev. Han skriver: Guds dårskap är visare än människorna och Guds svaghet starkare än människorna. I Paulus brev finns ett skarpt brott med hela den antika världens mentalitet och moral. Ja, mer än så. Det finns ett fullständigt överskridande av allt som dittills uppfattats som rätt och riktigt. Mot den grekisk-romerska kulturen som premierade styrka, skönhet, framgång och vishet satte Paulus allt som var lågt, fult och skamligt. Jacob Taubes talar om Paulus fulhet. Om en sorts helig förklarande av allt som var utstött och förlöjligat. Om en dårskapens politik. Om nu dårskap är ett tillräckligt starkt ord. När Paulus skriver använder han det grekiska substantivet moros och verbet moriano, som egentligen är betydligt starkare än dåre och dårskap och som närmast kan översättas med ren galenskap. Ett tillstånd av total förvirring, sinnessjukdom. Kanske påminner Paulus brev mest av allt av medeltidens karnevalskultur. Med dess groteska och burleska utmaning av den rådande ordningen. Eller möjligen om punkrörelsens anarkism. Paulus överger det trygga och invanda. Han spränger gränser, kategorier och hierarkier. Han vill inget mindre än att upplösa föreställningen om att det fanns olika nationer, kön eller klasser. Nu är ingen längre jude eller grek, slav eller fri, man eller kvinna. Alla är ni ett i Kristus Jesus, som det heter i ett av de mest citerade bitarna av Paulus brev. Orden i Galaterbreven måste ha chockat människorna i Paulus samtid. Den hierarkiska hederskultur som präglade hans tid tillät inte några överträdelser. Dominanstänkandet var hegemoniskt. En man var en man, en kvinna, en slav. Paulus förkunnar svaghet framför styrka, dårskap framför vishet, misslyckande framför framgång, fattigdom framför rikedom. Eller som det heter i första Korintierbrevet: de som världen ser ner på, de som ringaktas, ja, som inte finns till. Just de utvalde Gud för att göra slut på det som finns till. I centrum för allt Paulus skriver finns en kraftfull bild av denna upp- och nervända värld. Den skändade och torterade guden, utsatt för dåtidens mest skamfyllda straff, korsfästelsen. Folk måste ha darrat inför denna utmaning av den naturliga ordningen. Gud som en avrättad förbrytare, kejsarens utmanare som en korsfäst dåre från imperiets absoluta periferi. Ja, Paulus tänker och skriver det otänkbara och förbjudna. Han upplöser, river ner och ställer på huvudet. Det är svårt
att hitta en samtida jämförelse som kan få oss att förstå hur extremt radikal Paulus var. Vad är det egentligen som händer i dessa brev? I denna radikala omtolkning eller snarare dåraktiga utmaning av det som ansågs naturligt under antiken. Kanske måste vi ta hjälp av den medeltida karnevalskulturen igen för att förstå. Kanske har den medeltida karnevalskulturens främste uttolkare Michel Bachtin uttryckt det bäst. Karnevalen hjälpte människan att befria sig från den förhärskande synen på världen. Från alla konventionella regler, etablerade sanningar, alldagliga och banala gängse meningar. Den gjorde det möjligt att se världen med andra ögon. Att känna att allt som existerar är relativt och följaktligen att en annan världsordning är möjlig. För mig är det just denna erfarenhet som är det viktiga med att läsa Paulus brev. Känslan av att befinna sig i ett tillstånd av total omprövning. Av att vara ett tänkande där allt är möjligt. Eller, för att tala med Michel Bachtin igen, alla stora omvälvningar, till och med inom vetenskapens område, föregås och förbereds av en viss kannibalisering av medvetandet. Kanske är det just så vi måste möta samtidens överväldigande utmaningar. Avklädda och förryckta. Kanske är det dags att släppa in dårskapen i våra liv. Vända världen upp och ner. Låta de sista bli de första. Hur ska vi annars klara av att ta oss ur den rådande ordningen och hantera allt från klimatförändringar till ökade ekonomiska klyftor? Ja, Paulus skriver och tänker det otänkbara och förbjudna. Han upplöser, river ner och ställer på huvudet. Men till slut finns det ändå någonting kvar. Något som till och med Paulus verkar mena är orubbligt. Kärleken. Men inte den romantiska förälskelsen, utan snarare den kärlek som är synonym med solidaritet och medlidande. Alltså det som på den här tiden kallades agape. En förutsättningslös och mellanmänsklig kärlek som inte kräver något tillbaka. Det är den solidariteten med alla människor som framtiden finns, enligt Paulus. Medkänslan är hans gryning. I första Korintierbrevet skriver han: kärleken är tålmodig och god. Kärleken är inte stridslysten, inte skrytsam och inte uppblåst. Den är inte utmanande, inte självisk, den brusar inte upp. Den vill ingen något ont. Den finner glädje i orätten, men gläds med sanningen. Allt bär den, allt tror den, allt hoppas den, allt uthärdar den. Så frammanar Paulus en värld som bygger på helt andra principer än de som råder, såväl då som nu. För honom finns inga vinnare eller förlorare, inget innanför eller utanför. Bara en enda mänsklighet där människor är satta att värna varandra. I andra Korintierbrevet sammanfattar han sin universella etik. Meningen är ju inte att andra ska få det bättre och ni får det svårt. Nej, det är en fråga om jämnvikt. Nu ska ert överflöd avhjälpa deras brist. För att en annan gång deras överflöd avhjälpa er brist. Först så blir det jämnvikt. Det är en utopi, ja visst, men en helt nödvändig sådan. Jag menar, det mesta skenar just nu. Ojämlikheten, klimatet, motsättningarna, konsumtionen. Finns det något vi behöver mer än jämnvikt? Nej, jag tror inte det.
Men det brådskar. Tiden är på väg att rinna ut. Tack för mig.